då ska hon skjuta. Ja, då ska hon skjutas av en pil ut i strid. Ja, Cassandra, eftersom du fyller år idag så har vi fixat lite presenter. Dels för att vi gillar dig, men mest för att du bad om det. Tjata om det. Cassandra, jag har inte köpt någon present för att du tjata om det. Du är så gullig, lillsnorre. Du är så gullig, lillsnorre. Kike, du kan väl börja. Okej. Eftersom särringar gillar blommor och så. Massor. Tack. Ja, du tänkte ge det som kvinnor uppskattar mest hos män. Tack, Halvdan. Det var verkligen för mycket. Jaha, är det? Ja, och det här får du av Runar. Massage. När du vill, Cassandra. När du vill. Kanon, grabbar. Vilka presenter. Jaha, hoppsan. Då var det visst bara jag kvar då. Men, man brukar ju spara det bästa till sist. Så, Cassandra. Hallå, Lagor. Rövhalt. Det är ju du här nu. Jag hörde på byn att Midgårds skönhet fyller år idag. Gjorde du? Därför kom jag med en present som anstår dig. Lyft ditt hår. Så. Tack, Rövhalt. Vad var det du skulle ge en elevsnörre? En chalett. Lägg av, det här är bara min nästuk. Ja, snyggt litet krimskramsrövis. Men Cassandra, min present som den inte har fått, den är i rent guld. Va? Ja. Guld? Ja visst, absolut. Jag har inte den med mig bara för att den är fortfarande hos guldsmeden. För att det ska bli världens snyggaste smycke till världens snyggaste tjej. Lillsnorre, du fattar inte hur glad jag blir! Balders balle och Mimers mutta, jag och min stora käft. Lillsnorre, det är inte din mun som är ditt problem. Det är dina stora kärleksantag. Du måste tänka på din diet. Men trälgärna, jag har ju lovat Cassandra ett smycke i guld. Hur ska jag hitta ett sånt vid Lokes slokdolme? Jo, men jag vet. Du kan ju ge henne det där 4 kilo smycket som var så här stort. Det du har hos guldsmeden. Jag kanske kan hjälpa er. Jag kan leda er till ett magnifikt smycke som väger 4 kilo i rent guld. Dumhuvud. Jag påminner ju just Lillsnorre att han redan har ett sånt smycke. Käften! Vem är du? Jag är Runar. Berätta mer om det där guldsmycket. Mitt namn är Gert och min historia är full av ondska och svek. Jag var en av Birkas mest framstående barberare, anlitad av Svea kungen och hans drottning. Till min lycka tjänade jag en stor förmögenhet, men detta skulle bli mitt fall. För min kompanjon blev galen av allt guld och ville behålla det själv. Så en dag saboterade han en av mina saxar så att jag slant och klippte av kungens öronsnibb, varvid han sålde mig som träl. Kul slutet här med trälen. Berätta vidare, vad hände sen med guldsmycket? Jo, efter att ha tömt Birkajalens latrin i över 1 år lyckades jag fly. Och då fick jag höra att min kollega smält ner allt vårt guld för att göra det mest storslagna smycket i hela Svitjo. Perfekt! Jag menar, intressant. Min kollega bor ensam i skogen utan vapen. Och om ni ger honom en minnesbeta och mig, min hämnd, så får ni guldsmycket. Tro mig, det här blir det enklaste plundringståg ni någonsin varit med om.
Här bor en vanvördig. Baldes Palle! Hur ska vi bryta oss in här då? Som jag sa så skulle jag föra er på det enklaste av plundringståg. Okej, grabbar. Var redo med vapnet. Så fort dörren öppnas så stormar vi. Oh, nej. Vad är det? Jag kom just på att jag inte kan hänga på. Va? Jag åt ju en kycklingklubba innan. Alla vet att man ska inte plundra en timme efter maten, för då kan man få kramp. Mm. Det är så typiskt min vanliga otur. Din otur är att du föddes med en drule, fast du egentligen heter Gunilla. Sluta! Grabbar, vilka är bäst? Mygo! Ska vi plundra? Ja! Vänta! Vad är det nu då, Gunilla? Lägg av! Det kanske väntar massa monster där inne. Vi borde åtminstone ha en plan. Vi har en plan! Vad är planen, tycker jag? Att Gunilla är för trupp! Vilka är ni? Skit i det! Lägga fram guldsmycket lika snabbt som Odens rännskita! Vadå för guldsmycke? Jag förstår inte vad ni pratar om. Det du gjorde av allt vårt guld! Hjärt! Vad gör du? Gissa, Bert! Jag är här för att se på när du får stryk! Precis! Men om du lägger fram smycket nu så lovar vi att lämna några ben obrutna! Jag visste väl att du skulle komma tillbaka krypande en dag. Jag ångrar inte en sekund att jag slängde ut dig och din celluliter härifrån! Vadå celluliter? Har jag celluliter? Ja. Nej du! Jag har inga! Här får du ditt 4 sekunders juck! Ja, vad säger vi nu då? Det kan faktiskt... hända alla killar. Nej! Men galen! Du är så fint! Du är inte alls inga! Din svarare! Tycker du trött på det här tjafsandet? Tycker du undra? Absolut inte! Du ska få, jag lovar dig. Hallå! Nu skärper ni er, mina vispor! Jag skiter nu det! Lägg er på! Domskottet har betäckning! Skinka! Det var det här jag försökte varna om. Efter Gunilla. Baldes Palle, vad ska vi göra? Du kan väl äta lunch. Kike, vi får ta sen lunch idag. Vi jobbar ju nu. Vi kanske kan hjälpa dem bli kompisar igen. Bara lyssna på dem. Runar, vi är viktiga på plundringståg här. Inte kompromade kompisar. Verkar lugnet sig. Okej, grabbar, då plundrar vi. Hitta guldsmycket!